Mitt namn är Ivan Apanje, även känd som Borås Legend. Jag är världsmästare i FIFA och jag ska lära dig hur du ska bli en bättre FIFA-spelare och hur just du ska ha chansen att vinna i svenska. För att gå långt i svenska krävs ett bra försvarsspel. Nu ska jag ge lite tips på hur man blir en bättre försvarare i FIFA. Nu ska jag visa er den så kallade diskjockeyn, och det är att du har hög kontroll på din försvarare i hög fart. Och då ska du använda dig av två knappar, det är LT och RT. Och då får du väldigt bra kontroll på din försvarare i hög hastighet. Och på så sätt blir det svårt för motståndaren att ta sig förbi. Nu ska jag visa er datapress. Datapress är väldigt viktigt. På så sätt kan du få press på motståndaren och samtidigt skära av ytan. För att aktivera datapress trycker du in RB. Så nu flinner vi tillbaka bollen. Det absolut viktigaste i försvaret, det är ytan bakom backlinjen, alltså djupet. Den ytan måste alltid säkras. Och det gör du genom att välja en back med högra spaken och få honom att springa ner och täcka djupet. Och det ser ut så här. Så väljer jag backen här och täcker djupet. Där ser vi hur jag täcker djupet. Det här var perfekt, då kan jag visa att jag täcker djupet där och bryter bollen. Så. Och tänk på det, försvarsspelet är det absolut viktigaste. Så länge du håller nollan så kan du inte förlora matchen.